Här gör man en riktigt god fruktcocktail. Du tar massa frukt i och is och sen är det bara att shakea. Det känns mycket bättre. Oh, tack. Säg mig, pojk. Vad är ditt namn? Pajon. Pajon. Och du bär i din hand tecknet. Ett äpple av guld. Men det här är Kassler. Kassler? Det ska ju vara ett äpple. Ursäkta, var har jag kommit någonstans? Kristianstad? Måste ha tagit fel på navigatorn. Just det, jag skulle ju till Stockholm. Var någon busse Bo Wilhelm Olsson, det är inte du då? Nej. Okej, okay, jag